Tjenare! Idag är det dags för genomgång av UMS 585 DC, en av våra absolut bäst säljande modeller. Så jag flyttar inte bakom kameran. Så kollar vi en vända utvändigt och invändigt. Denna har vad som från Suzuki är maxmotor då, 140 hästar. 150 blir för tung. Men Mercury 150 funkar till exempel, så det är maxmotor för det här skrovet. 140 är helt rätt motor, då gör den nästan 40 knop. Också lätt motor, så det är ett bra val. 115 också ett bra val. Det är nog de två vi levererar mest med. Sätter man på Mercury 150 så får vi farter upp mot 45 knop. Då krävs det väldigt aktiv körning, så det är lite overkill för de allra flesta. Vi känner igen oss på akterspegeln med självlänsen, en ögla för transport, anod och fäste för ekolådsgivare på bägge sidor så man slipper skruva i akterspegeln. Bottenplugg och så motorn med en plastskiva emellan för att isolera från skrovet. Här har vi dykarstege. Ingen ankarbox på denna sidan på 585. Då går man upp på 655 och större så får man på bägge sidor. Men här är det på babordsidan en ankarbox och där under döljer sig också tanklocket. Så denna båten har lite extra utrustning. Bågen här bak, targabågen till exempel, med dragögla. Och sen är den ytbehandlad, nanopassiverad. Så den håller sig blank och snygg. I övrigt utvändigt som vi är vana vid, rejäl avbärarlist. Skränkt skrov, svårt att se när man är på trailern, men den är mindre V-botten längst bak i akten och så blir det mer hela vägen fram till fören. Så man har bra V där man möter vågorna med lite plattare akterspegel för att få bättre stabilitet och bättre bränsleekonomi. Midskepsknapar, LED-lanternor, härdade glasrutor. Alla de är alltid på UMS, inget konstigt med det. Rejäla steglister och en rejäl stävögla för spännband och trailerkrok. Klass 3-öglan är ju standard för Sverige. Kikar vi här på durkbeläggningen så är detta grain kallas det. Det är ett tillval utöver standarddurken som är enligt vissa lite snyggare. Vi kan väl ta och hoppa upp en vända så kikar vi inuti också. Här är ju dynsatsen som är fram och i den ingår det ryggstöd. Och sen har vi den dynsatsen som är till akten och då är det ryggstöd och även till sitsen här då. Här ser vi också kapellgaraget ganska bra. Ta och kliver upp. Vi börjar på förarplatsen. Så detta är 140 BTX, alltså den med fly-by-wire, elektroniskt reglage. Väldigt behagligt att använda såklart, men kostar lite extra utöver standardmodellen. När det är den digitala motorn då som detta är så sätter vi startknapp och dödmanskräpp in i den här lilla förvaringsboxen vid sidan. Så blir det enkelt att komma åt. Här saknas det för tillfället en knapp som ska monteras alldeles strax till ankarlanternan. Men annars är det grön-röd lanterna, ankarlanterna eller topplanterna och länspump. Och standard är ju 9 tumsplotter, så det är den som sitter här. Och det där instrumentet är standard på alla Suzuki-maskiner som passar på denna båten. Så det är ett smart instrument med lite mer motordata. Här under hittar vi bara säkringspanelen med små LED-ljus. Så har en säkring löst ut så lyser det en liten lampa. På passagerarsidan är det ett rejält handskfack. Just nu med lite lock för displayerna och ett överdrag till stolen. De överdragen är såklart standard. Ladduttag standard. Mugghållare 2 stycken på denna sidan, en till föraren. Det här handtaget är standard i Sverige. Aktersoffan då. 3 separata förvaringsutrymmen. Detta upptas ju till viss del av batteri och brandsläckare. Och här inne bor huvudströmrutan. Sen har vi en sån detalj som kan lätt förbises och det är ju vatten som hamnar då i de här rännorna. Det är ju höga kanter
Det är bra, men vart ska vattnet ta vägen? Om de inte lutar framåt de här rännorna så blir det ståendes i bakkant och sen till slut så rinner det över in i stuven. Men på UMS så är det smarta små dräneringar. Ni ser där inne i hörnet som går ner och möter upp självlänsen. Så det blir inget vatten ståendes runt luckorna och minimalt med vatten kommer in i de här luckorna när det är så höga kanter som det är. Såklart rostfria gasdämpare i hela båten. Och ventiler så luften kan röra sig lite. Mittstuven är inget speciellt. Det är separerad från de övriga. Här ligger just nu ett hamnkapell och sidorna till körkapellet. Och sen har vi en helt ledig stuv på den sidan. Kapellgaraget är ju då bakom den här luckan. Så man får fälla ner luckan och sen skjuta kapellet framåt innan man kan fälla upp det. Man kan också välja att förvara det bakom ryggstödet. Så då ligger bågarna här uppe istället och sen landar det här bakom. Så här ser motorinstallationen ut. Hydraulstyrningen är standard i Sverige. Och så fort det är en motor med elektroniskt reglage så får man en sån här snygg slang. Och här sätter vi blåsan synligt då. Går att tilta hela vägen upp utan att det tar emot någonstans så man får motorn så högt ur vattnet man bara kan. Och sen har vi mellan pulpeterna en lägre dörr för att stoppa vind. Och sen en övre. Här framme är det ganska mycket förvaring kan man väl säga. Förvaringssittplats. Så vi har ju i alla bänkarna så är det förvaring. Precis som man kan förvänta sig. Och sen är det även en liten bonusstuv här framme. Man kan slänga in lite tampar och grejer. Och så är det öppna små stuvar här i sidorna som är snyggt svartlackade med Raptor-lack. En epoxybaserad lack som är mycket tålig. 585 finns ju också i CC-utförande, men det är DC:n som har varit storsäljaren genom åren. Har ni några fler frågor eller funderingar så kontakta gärna närmaste återförsäljare för visning eller mer information. Tack så mycket. Hej hej.